Great to see you all here for Surgical Sciences First-Ever Capital Markets Day. Gisli Hennemark, vd på Surgical Science. Berätta om 2022. Hur har det året varit för er? Det har varit ett väldigt bra år för oss som bolag. Matilda. Det var en stark avslutning nu. också. Vi har precis släppt vår Q4-rapport. Den var som resten av året. Stark försäljningstillväxt, lönsamt, bra kassaflöde och vi har lyckats jobba med integreringen av de här förvärven som vi gjorde 2021 och samtidigt hålla motorn igång, sälja, leverera ha kunder som får nytta av vår teknologi genom, inom simulering. Ni står ju för våra förväntningar på Pareto på de mesta punkterna. Vad har drivit den här försäljningstillväxten? Ja, men det är många olika faktorer. Dels är det på Educational products så eh, har marknaden varit stark efter pandemin. Det har funnits ett, ett starkt behov. Eh, men det är också Cirkus som bolag har verkligen lyckats leverera på det behovet. Eh, och där, där kan vi verkligen nu se skalfördelarna av att vara ett större bolag. Ha väldigt bra distributörsnätverk, ha en global service och support eh, och, en, och en bred portfölj av simulatorer. Och sen på Industry OEM, när vi licensierar teknologi till medicinteknikkunderna, där har det ju också varit en positiv utveckling. Licensintäkterna ökar, fler av våra robotkirurgikunder kommer till marknaden och då är våran teknologi inbäddad på deras produkter och då får vi licensintäkter. Så det är många saker som har, har gått rätt. Och som du säger, ni gjorde ju två betydande förvärv 2021, Symbionics bland annat. Och hur ska ni lyckas få upp marginalerna nu? Hur ska marginalerna kunna följa med i era förvärv? Ja, tittar vi på vår bruttomarginal under året, under 2022 så har den legat faktiskt ganska stabilt. 66, 68, 66 här sista kvartalet. Jag tror det blev i snitt 66 för 2022. Och Sen att marginalerna över tid går upp tror vi kommer att främst bero på att produktmixen förändras det vill säga allt eftersom våra robot 20G-kunder kommer till marknaden ökar antalet installationer så kommer andelen licensintäkter av omsättningen vara större och det är de, den intäktsströmmen som har bäst marginaler så då går marginalerna totalt sett upp så att, och sen är det ju Också när man växer så här kraftigt, eh, vårat eh, liksom produktionsgäng som är hjältar i bolaget som testar, skruvar ihop simulatorerna, skickar dem till kunderna och installerar dem, att öka då från 113 miljoner kronor för Q4 2021 till nästan lite drygt 150 miljoner 2022. Det är en enorm ansträngning och det är klart, då måste man ju också hänga med och jobba med inköp och processförbättringar och sånt där och där kan vi jobba mer för att, så att säga, öka effektiviteten. Då. Vi befinner ju oss på er kapitalmarknadsdag och ni har haft många intressanta föreläsningar här, bland annat om simulering och att träning ligger så mycket efter om man jämför med till exempel piloter och flygplan. In the airline industry, there are 0.4 deaths per billion hours of operation, 60 pilot error, 20 aircraft. 50 deaths per billion hours in car industry, mostly human error, and 50 to 100,000 deaths per billion hours of operation in surgery, with over 90% due to human error, i.e., um, poor surgical outcomes. What we want to do today is to have a surgeons reach proficiency before they're allowed to operate on patients. It makes sense. It's the same thing with the airline industry. I don't think anybody here would, would board a, a plane without knowing that the pilots are proficient. It wouldn't be enough to see, you know, have pilots see one, do one. When a plane goes down, 400 people are killed simultaneously as headline news. When a patient dies, it's a single event that doesn't make a newspaper. And that's why I mm. think digitalization, when people start to see the statistics, and they are being produced and the bad outcomes I think the public opinion will... What do you think? You're absolut right, I mean you, you can't hide uh, when a plane crashes but you can hide the complications and fatalities in, in medicine and surgery unfortunately. Ja, vi fick ju några, eh, några inputs från, eh, från talarna som är, som är erfarna på området och en faktor som de lite sådär brutalt påpekade det var ju faktiskt att piloterna flyger ju flygplanet eh, och när det sker en flygkrasch så blir ju det direkt första sidan Men den här långsamma att det dör en patient på grund av ett fel som sker någonstans och så dör det en till. Det sker lite skymundan. Det, det, det lyfts inte upp. Men också vad vi hörde från talarna det är ju att i takt med digitaliseringen det vill säga att allting nu har ett digitalt interface, då kommer det också data. Så det kommer att bli svart på vitt. Och det blir väldigt intressant, för då kommer man inte att acceptera det här som patient och som samhälle. Och då också kan simulering spela en större roll faktiskt, för att säkerställa patientsäkerheten. Ja, Transparens är viktigt. Eh, när ni är ute och, och pratar både med stora sjukhus och universitetssjukhus som eh, köper in era simuleringsmaskiner för träning vad är barriärerna där? Varför får ni ett nej och varför får ni ett ja? Ja, nej men Oftast, nästan uteslutande, så, så, eh, så handlar det om att man saknar pengar eller liksom, eh, budget då, för att kunna köpa in simulatorer. Det är också därför som Q4 är vårt allra största kvartal omsättningsmässigt framförallt på Education of Products för att eh, har man budget kvar i slutet på året finns det budget någonstans då använder man det och köper simulatorer som man gärna vill ha. Sen är det klart att eh, sen har vi ju konkurrens också på våra olika eh, områden även om vi då verkligen har ett en stor produktportfölj så vi kan erbjuda simulatorer i många olika medicinska specialiteter men jag skulle säga att nummer ett är, är, är budget det, det, och då är det återigen det är så viktigt det här som sker med digitaliseringen och också att det blir tydligt vad det här kostar samhället alltså det som är preventable medical errors det vill säga fel som faktiskt inte behöver vara fel och ert eh, andra ben, då, Industry O.M. Vad va ser du där framöver? Vad, hur, hur pratar med medtechbolagen? Köper de in licenser? Vad är det för mjukvara de vill ha? Hur ser den utvecklingen ut? den Jo, nej, men det tycker jag också var roligt här under kapitalmarknadsdagen. Då, att vi, vi hade en kund från, från ett robotkirurgibolag och de beskriver ju också den här verkligheten av att det kommer bara bli mer och mer simulering på fler och fler områden och det som har varit alternativen, det vill säga att man gör kirurgi på djur, levande grisar det, det sa ju Dr. Mark Slack, det är ett nej, det, det, det går inte att fortsätta med det och det andra alternativet, att man opererar då på så att säga kadaver, avlivna, avlivna personer det är väldigt dyrt och också etiskt ifrågasatt. För det, är, det finns lite tveksamheter kring var, var de här kropparna kommer ifrån. Han beskrev ju hur de köper och importerar kroppar ifrån USA. Så det här, återigen, talar vi för att simulering kan lösa många av de här problemen framöver. Och vi ska faktiskt få testa lite grann här nu för ni har ett demorum där man får testa att operera. Det ser jag fram emot. Tack så jättemycket Gisly. Tack så mycket Matilda!